kunde bli på bladen och på öronen av mig. Det hela är i kassan, men vad fan gör väl det? Ett hus, borde gjort något jävligt smart. Men investerade i taxi, starka drinkar och mat. Tiderna förändras, men stormarna på norr. Så kan det gå, sa flickan, när man inte har någon.